Gamlegården och Charlottesborg i Kristianstad räknas fortfarande som utsatta områden i polisens nya lista som uppdateras vartannat år. Ett utsatt område är ett geografiskt avgränsat område som präglas av en låg socioekonomisk status och där kriminella har en inverkan på lokalsamhället. Pojke går fram till den andra tonåringen, höjer och riktar sitt vapen mot hans ansikte och trycker av. I Kristianstad har de senaste åren skett flera våldsdåd mellan främst två grupperingar som utgår från så kallade utsatta områden, Charlottesborg och Gamlegården. Från juni 2018 till slutet av 2022 har det skett åtminstone tre skjutningar som det enligt polisens samlade bedömning går att härleda till konflikten mellan Schallan-nätverket från Charlottesborg och nätverk E från Gamlegården, Näsby. Det finns ingen tydlig bild om orsaken till varför rådande konflikt uppstod, men gängkriget är ett faktum. 7 juni 2022, precis före klockan 20 på tisdagskvällen, larmades polisen om skottlossning vid Höjdvägen i centrala Kristianstad. Flera patruller skickades då till platsen. Enligt vittnen öppnade en person eld mot två män vid en port vid ett lägenhetshus i ett bostadsområde. Polisen satte omedelbart in stora resurser och inom 30 minuter hade gärningsmannen gripits på Svetsarevägen i Näsbyområdet, färdades på en elsparkcykel, cirka 1,5 km från mordplatsen. Den misstänkte visade sig vara 16 år gammal. På platsen hittades en svårt skadad man på en parkeringsplats och han fördes iväg i ambulans, men avled senare på sjukhus av sina skador. Offret blev 25 år gammal. Den misstänkta gärningsmannen blev anhållen på sannolika skäl, misstänkt för mord och mordförsök, eftersom ytterligare en person, en tonårig pojke, befann sig vid porten och på parkeringsplatsen där skotten avlossades. Den tonåringen blev också beskjuten men blev inte fysiskt skadad. Ett vittne berättar att två män sprang utanför huset och att det var brottsoffren medan skotten föll. Att det är unga killar som springer och att en utav dem sedan faller ihop. Ett annat vittne såg en kille komma mot huset med en pistol i handen och bakom honom ser vittnet att det ligger någon på gräset vid parkeringen. Brottsoffret ligger på mage på gräsmattan med händerna framför sig. Vittnen säger att efter skjutningen uppträdde skytten lugnt. Han stod vid en elsparkcykel och hade en pistol i handen och han åkte iväg på en elsparkcykel. Enligt åtalet mot den 16-åriga pojken och tre andra personer från det så kallade nätverket E beskrivs mordet som en hämndaktion riktad mot främst en person i Schallan-nätverket. Den 3 augusti 2021 så sköt två personer som satt på en och samma moped som kördes av en tredje person mot ett flertal människor utanför ett köpcentrum på Gamlegården i Kristianstad. Tre personer, två unga män och en äldre kvinna, träffades i kinden av ett skott och får allvarliga skador, men samtliga överlever. Till slut åtalas tre unga män och åklagarna har bevisat att de två yngre av männen var de båda skyttarna. Föraren av mopeden friades senare. Bland annat har kläder som skyttarna använt och som syns på övervakningsbilder kunnat kopplas till dem. Samtliga åtalade tillhör Schallan-nätverket. Ingen av de egentliga måltavlorna för attacken träffades av några skott. Däremot träffades mamman till en av männen i nätverket E i ansiktet och kinden av skott. En av skyttarna som fälls för mordförsöket är kusin till Salim i Schallan-nätverket. Bland annat efter denna skjutning så är hämndbegäran stor och de vill hämnas på framförallt Salim. För han är huvudmåltavlan för att mördas den 7 juni 2022. Måltavlans kusin och dåvarande flickväns adresser kollades upp samt en pizzeria där många från måltavlans nätverk brukar hänga. Under brottsdagen då offret sköts till döds så sökte skytten på pizzerian i sin telefon och en vägbeskrivning från Näsby till pizzerian. Timmarna innan mordet så träffar skytten tre utav de äldre i centrum och man kan se de fyra träffas på övervakningskameror. Från det att skytten lämnade den här konstellationen med folk så gick de tre äldre till Gamlegården och i samband med att de går dit så har Totte då uttryckligen sagt att de måste synas på kamerorna
Och sen så säger han att det snart ska bli live på pizzerian. De här tre personerna är så vitt polisen vet de sista som skytten träffar på Gamlegården innan han sen skjuter ihjäl offret. Skytten uppger senare att han kör två varv runt Salixvägen, Hörnedalsvägen, Snapphane för att sen köra vidare mot pizzerian och sen i området där mordet sen sker. Man kan se att den egentliga måltavlan positionerar vid hans mobil i mycket nära anslutning till den plats där offret skjuts och på den plats som skytten kört förbi några minuter senare. Dödsoffret och tonåringen befann sig invid en port till Höjdvägen i Kristianstad. Tonåringen uppger att gärningsmannen anlände på platsen på elskoter, passerade männen och lämnade elskoten vid porten intill. Han ska därefter närma sig männen och frågat vilka är ni, höjt ett vapen som siktats mot tonåringens huvud och försökt avlossa ett skott som ska ha klickat. Gärningsmannen ska därefter ha gjort en mantelrörelse, återhöjt vapnet som sedan avlossats och träffat dödsoffret i bröstet. Offret ska ha sprungit en bit och därefter fallit till marken. Tonåringen som uppfattat att han blev beskjuten sprang från platsen. Även gärningsmannen lämnade platsen vilket iakttogs som filmades av ett flertal vittnen i hyreshusen varpå polis och ambulans larmades till platsen. Tonåringen som göms i en trädgård återvände till Höjdvägen samtidigt som första polispatrull anlände till brottsplatsen och anträffade offret medvetslös på marken och han fördes till sjukhus där han senare död förklarades. Polispatrull som letade efter den flyende gärningsmannen befann sig på Näsby då de observerade en kille komma gåendes med en elskoter. Killen kontrollerades då han uppträdde avvikande och identifierades som 16-åriga Ali. På skytten anträffades en pistol i byxlinningen och han greps på plats. Med anledning av ärendets karaktär, den misstänkta skyttens låga ålder samt hans geografiska tillhörighet Näsby Gamlegården genomfördes tidigt en kartläggning av skyttens kontakter i nära anslutning till brottet för att undersöka potentiella medgärningsmän anstiftare som möjliggjort brottet. Kartläggningen visade att skytten haft kontakt med tre äldre i nätverket dagarna före samt på brottsdagen. Samtliga individer är kända av polisen som aktörer i nätverk Näsby Gamlegården. Bland föremål skytten medhaft vid gripandet säkrades DNA från en av männen på mordvapnet samt på insidan av ett par arbetshandskar. DNA från en av de andra männen i en luvtröja som burits av gärningsmannen vid mordet samt DNA från den tredje mannen på en plasthandske. Bland övriga föremål medhavda av Ali vid gripandet fanns även en mindre nyckel som visade sig gå till Tottes fars garage. Under förundersökningen har inga kopplingar kunnat identifieras mellan skytten och den mördade. Uppgifter har istället framkommit som talar för att mordet på offret var en felskjutning och att skytten anstiftats av andra samt gjort förberedelser för att istället döda Salim, känd aktör för polisen som en del i nätverket Schallan i konflikt med nätverket E i Näsby Gamlegården. I samband med utredningen så framkommer det att dödsoffret är på plats av en helt annan anledning och faktiskt inte var den tänkta måltavlan. Utan skytten har blivit skickad för att döda Salim och offret dog på grund av en felskjutning och en konflikt som inte var hans. Efter att det har blivit känt att det var en felskjutning och att någon som inte var kopplad till konflikten mördades så ska de äldre åtalade ha sagt "Skitsamma, det var ändå någon från Schallan." Och sedan blivit frustrerade för att det inte var måltavlan som dog. Den 16-åriga skytten är åtalad misstänkt för mord, försök till mord, förberedelse till mord, grovt vapenbrott och narkotikabrott. Två män är åtalade för anstiftan till mord och en tredje man för medhjälp till mord. Om ni vill att vi går igenom hela konflikten mellan Schallan-nätverket och nätverket E i Kristianstad, lajka, ge videon en tumme upp och skriv det i kommentarerna eller om det finns några andra konflikter också ni vill att vi tar upp i framtiden. Och glöm inte att prenumerera på kanalen, då kan vi ge er fler videos och oftare.